Och jag vet inte fasen vad det där var för någonting. Vad händer? Var ska vi fly? Hallå? Massa lava och det var, jag vet inte, grismänniskor och... What? Vadå grismänniskor finns ju inte. Ja, men gå in själv och kolla. Men är du säker på att det inte var sälmänniskor eller? Okej, jag går in och kollar. Ska vi gå in allihopa kanske? Ja, jag hänger. Ja, nej. Let's go! Nu kör vi hem. Jag vill ju hem. Och nu snurrar det. Håll mig i handen. Det är grisen. Det är grisen. Det är grisen. Vad är det här? De här kan vara snälla, det vet inte vi. Vad är det där som flyger där uppe? Ja, titta där uppe! Det är ett flygande mål! Vem är den där skjutet? Montana mål! Den dog. Okej, ta det försiktigt. Ta det försiktigt. Jag har en stark känsla av att jag kommer göra något dumt, hamna i lava här. Är de snälla? Säger de något? Undrar man väl om high five? Hejdå. Vad händer om vi skjuter ett skott? Jävlar vad jag blir dissad. De verkar ju ganska vänliga, så jag tror inte vi ska göra för mycket. Åh, guld! Guld! Åh, guld! Men du, alltså, känner inte du att vi är ganska så... Wow! Vad ska du här borta? Förberedda. Kolla på de här. Kolla på de här jannarna som springer ut. Jag kan inte... Jag kan inte hugga guld. Akta! Vad händer? En bandit! En bandit! Wow. En grisbandit! Gris. Men han var inte lika rutten som de andra grisarna. Nej, guld. Guld. Det är någon låtsas guld. Det heter smutsigt guld. Jaha, det är smutsigt guld. Yes. Jag ser någon benskonstruktion där borta. De kanske bara vill ha rent. I detta hemska stället. Benblock. Benblock. Lind, jag har en fråga till dig. Oh, akta på detta. Du hade ju massa såna här block i din kista förut. Ja. Och det var de här ju. Ja. Ja, men det var det jag sa. Jag hittade de här i övervärlden. Eller vad vi var innan. Eller vad fan. Du menar att den här världen är linkad med våran? Det vet jag inte. Jag såg typ någon annan svart konstruktion med såna här utanför. Jag tyckte det såg häftigt ut. Du eller Sheriff Kanto, så har ju Lind här varit kriminell i en annan dimension också. Han kanske känner till den här dimensionen. Ja, så här, han har varit här och snott de här blocken. Det kan vara någonting. Oj, hallå, Borgman. Det är en konspiration mot mig. Det är så mycket. Visste du också? Jag håller tjockan och säger om jag har fel. Okej. Jäklar vad du gick i försvarsnamn. Nej, vi tar det lugnt. Det har blivit lite farligare när vi ser. De här, de tycker jag är jättefina. Som jag trodde du var pacifist. Vad hände där? Ja, jag var ju det. Sen kom över till stan. Bort. Jag kan förstå det. Själ. Men vänta, vad är det här? Det låter lite aggressivt. Den heter själ. Jag är så förvirrad. Jag gillar inte. Det är lugnt, det är lugnt. Det är bara så att vi känner oss så lite... Vet inte riktigt hur vi ska ta oss vidare här. Ni går runt med korvpackor och shotguns och pistoler. Och här är vi. Jag har en morot och en machete. That's pretty much it. Ja, men det är typ allting som behövs för att hacka morot. Du kan få en smutsig guldklump. Hacka morot. Smutsig guld? Klump? Vad är detta? Oh my god, titta här. Ta på den där. Tugga på den där. Se om det är äkta. Nether. Ja, jag kan ha fått ut den. Jag fick ingen. Ta en tugga. Är det äkta? Jo. Ja, okej. Där finns det något mer guld någonstans, eller? Nej. Ingenstans. Men vad hugger du då? Inget. Hugger du precis guld? Nej. Jag måste skaffa mig en sån där hacka, tror jag. Det verkar vara bra. Ja. Wow, det är inte man vill trilla ner här alltså. Akta er då ni. Nej, ramla inte ner där. Det känns lite farligt att springa. Hoppa inte ner här heller. Hoppa inte ner här. Jävla dämpröp här alltså. Det är den som prankar någon får 10 guld. Prank, Pia! Prank! Ta det lugnt. Du kan inte säga det efter. Ja, inte nog med det. Du lyckades ju inte ens. Hon trillade sig. Vad är det som händer här? Vad var det där? What the fuck? Kom någon flygande klot? Vad var det där? Va? Vad händas?
Vad var det där? De sköt en jävla kanonkula på mig bara. Vad fan? Det bara sprängdes från... Ja. Herregud. Vad i helvete? Är du uppifrån eller? Jag är så förvirrad. Jävlar här. Det är nio personer du fått fångade. Jag ser någonting med min kikare långt bort. Jag vet inte om det är ett träd. Vänta. Men ska vi verkligen gå så här djupt in i den här världen? Jag vet inte vad du kallar den. Helvetet. Ja, det ser ut som en träd, ja. Men om vi vill knalla längre så kanske vi borde typ lägga ut någonting så vi vet vart vi går. Ja, akta er, Daniel är en sån bandit. Uh-oh. Bandit? Ja. Wow, han har shotgun. Jävlar. Han skjuter inte. Han kanske är snäll ändå. Vi måste ju fråga ut honom först. Vad är det här? Skjuta först, fråga sen. Vad händer? Ge mig en ny dimension så måste de. Nära plankor så att vi vet vart vi har. Jag tycker inte vi ska döma banditer så snabbt. Nej, det låter inte bra. Men det är det inte om man kallar dem för banditer om man väl redan dömt dem eller? Ja, men det är ju definitionsfråga. Man kan vara väldigt bandit eller liten bandit. Man kan vara en snäll bandit som inte gör någonting dåligt. Man kan vara en enarmad, flerbenad bandit också. Hörrni, kolla på den här. Det tror jag inte det finns. Vad är det där? Hoppande box. Wow! Sheriffen bara springer fram. Ja, sheriffen, han är modig. Jag viger min själ mot sheriffen. Han får stryk. Inte snäll i alla fall. Okej. Han får stryk. Vad bra du frågar först. Han blev fler. Va? Den splittar på sig. Jävlar. Jag vet inte jag. Det finns inga vittnen. Vi säger ingenting. Ja, toppen. Jag fick magma-kräm. Det är typ massa aska i luften här. Låt du inte safe att gå här alltså. Var det här? Oj, jag ramlade. Nej, oj! Akta för det. Det ser inte normalt ut. Det här ser ju väldigt farligt ut. Sånt där hade du väl också, Link? Ja, du hade väl det hade jag ju. Ja. Aj. Vänta, vad är det här? Gjorde ont att... det är ont att gå på. Vänta, vad är det här? Magmablock. Ja, då var ju det Lille Hind hade fått med sig. Oh. Vad fan är det för röda små patrullerande pjäser? Kan du se dem? Kanto. Sorry. De här små röda pjäserna som går i lavan. Vad fan är det där? Ja, det undrar jag med. Fy fan, vad ful den var. Vad är det för hår den har? Se upp här nu för alla hålen här och grejer. Det ser ut som ditt hår, Reese. Vad fan är jag släckt med den där saken? Åh, se. Det är hivs. Nej, det där går jag inte på igen. Det där går jag inte på igen. Jag har guld här. Ja, förbetalning, 10 guld. Jag vet inte fan om... Vad är det där nere i lava för någonting? Jag vill nu ta mig tillbaka. Här, ja, jag känner nog att vi borde gå tillbaka. Okej. Nej! Vi splittar guldet. Vi splittar guldet. Värta, kom igen. Vad fan, vad är det där med en skäv? Vad gör vi? Går det tillbaka nu? Oh my god! Leap of faith! Okej. Okay. Dör de där nere? Var vi ner? Det här ska vi ner nu. Vart ska ni? Ska ni fort? Vi ska till några träd. Ja, träden! Kommer vi ens upp igen? Träd. Aj! Okej, ingen som tänker på det. Okej, nej. Snöar det fast uppåt. Kolla. Karmosistan. Karmosistan. Vad heter det här? Kan du uttala det? Karmosistan.
Hallå! Hallå! Vad som händer? Kolla knubbiga grisar! Oj, det är en gris! Danger. Oh my god! Vilken stor! Fan vad mycket grisar finns i det här stället. Karmosinstam. Det är okej, det är okej. Det händer alla. Men vad är också det enda jag gör med smutsig guldklump är att göra ett smutsigt guldblock. Eller hur? Ja. Okej. Men man tittar bort i en sekund och sen plötsligt så är man fyra personer kvar på samma ställe. Vart var alla vägen? Ja, de sprang vidare. Hey, hallå. Oh, okay. De är där uppe på kul. Så vi fortsätter följa. Alltså vet vi nu hur vi kommer tillbaka? Jag vet vägen tillbaka. Jag har ett hum. Oh, ja. Okej. Okay. Men jag vet inte om vi ska utforska för mycket. Alltså det känns som vi kommer dö. Ja, det är lite så jag tänker också. Stopp i backarna! Stopp i backen! Shit! Vi har redan tagit i kistan. Men kolla där borta. Wow, hittade han. Hallå! Va? Ja. Tjena. Oj, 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 där. Men alla andra är borta. Här verkar de vara. Fan, det är något jävla... Var är det där? Wow! Var är det där svarta där borta? Något jävla svart eller något. Wow, men kolla, här har vi någonting rakt under oss också. Vad är detta? Har någon har tagit? Vad fan? Oh, jag hör någonting där inne. Jag har pickaxe. Ska vi gräva oss in? Någonting. Jag bara hugga mig in här. Åh, jag hittade en ingång här! Det här bådar inte vänta, hallå, bra. Vi har en ingång här. Alltså här känner jag ett... Oh my god! Oh my god! Oh my god! Wow! Vad var det som händer? Wow! Wow! Ta dem! Va? Jag skulle inte rekommendera att gå vidare. Akta! Wow! Inte under! Akta för dem, hörni! Det är ju massa utom där, dude. Åh, det är mer grisar här också. Jävla mycket guld där nere då. Åh, där är mycket guld. Har de sett oss? Hör, det är guld. Jag är lite rädd för det där. Åh, jävlar vad han drar ner. Åh, shit, vad mycket guld. Åh, är det folk här, eller? Jag vet inte, hur mycket borde vi fortsätta egentligen? Åh, hjälp! Nej, kom igen! Akta! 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 Vad händer? Åh, hjälp! Yes! Stryk ut! Nej! Nej! Jag tillbaka! Wow! Titta, tack gud! Vänta, brygden fungerar här! Ja! Han var död, sen blev han inte död. Shit! Fan, du är odöd nu. Du andöar dig själv. Jäklar! Han blev odöd. Hur tar man sig ner? Ska vi gå ner här, eller vad händer? Det är ju massor av grejer där nu. Oj vad de springer! Partner! Jag måste hitta en kupa fast här nere nu, nu kommer jag inte upp. Ah! Åh, oh, det är många jannar här! Tack! Akta rygg, grabbar! Ska vi bara... Linda, akta rygg! Passe! Jag har råkat trycka in avtryckan här så jag vet inte hur jag ska... Åh, hjälp, jag får ramla ner. Jag tror att man får... Alltså, byta hand kan hjälpa, tror jag. Kommer du här med mig, sprayen, eller? Jag är här, jag är ju där nere. Let's go, let's go. Ja, vi går på bron. Ja, det är våran tanke. Jag skatterade navan. Jag hoppar ner. Kör ner. Nej, hörni, det är en där borta. Kolla vad jag skjuter. Där. Där. Okej. Ge han. Jag gav han. Det är kul. Jag kan Hitta ni grejer? Men det här kistan, det var ingenting i den tydligen, jag fattar ingenting. Några snälla grismänniskor. Det var helt tom. Det finns ju massor kistor runt om hela... Åh, akta gris, höll på att säga. Ja, det är en låda där borta också. Jag är skraj. Det här är ju ganska fortet. Ja. Wow. Jävlar, vi raidar den här världen alltså. Akta, bakom dig Marcus. Hopp. Bara mig! Var det inget där händer? Ja, där inne. Jag tänkte på den där sprayen skjuter. Ja. Allt är ju tomt. Var det någon som morrar? Ja, det var den här. Behöver du en pickaxe eller har du? Ja, jag har. Har du schysstare pickaxe än vad jag har? Ja, jag fick den av den andra sheriffen. Ska vi hoppa ner här? Vänta, var är ni någonstans? Jag är fan med en klubb. Sluta snacka skit. Han är här på den. Va? Den korrupta sheriffen. Du är den okorrupta. Han är här. Han är här ju. Ja. Jag menar,
en typ annan skift som jag kände för länge sedan. Som... Jaha, jag har du med en hand Harald, du vet. Ja, Harald skiften. Här finns en trappa. Du menar nere? Ja, det var långt innan ni kom. Här är ni trappa. Vart kom vi in? Okej. Åh, trappa. Ja, det är mina vänner. Tjena. Akta! Åh! Åh! En till! En till! Och jag träffar ni plytet! Oh my god! Du ser där nere. Han lös ju. Åh jävlar! Man tappar något där nere. Jävlar vad han bara har det gött. Ser ut att vara en kille. I jacuzzi. Ser ut att vara... Och jag följer efter rismannen. Åh, här var en till som här. Kom, hur rökt uppgår det? Ja, se upp! Se upp! Se upp! Jag räddar dig! Shotgun! Ah! Nej! Jag har räckt! Åh, jag är jätte... Gotcha! Tack så mycket. Jag vet inte, det var någon... Jag fick ett skott i nacken, tror jag, men jag överlevde. Jag är ledsen att du hade lida på grund av mig. Var det du som sköt min nacken? Kom igen, 5 minuter till. Jag drog den där grisen mot dig. Men... Och där är utgången. Ja, vi ska hitta utgången. Här borta utgången. Ja, nej. Men, vid kanot, eller vart? Åh gud, förlåt, du har hoppat ner dig. Ja, det är en sån akta. Gå försiktigt nu. Försiktigt när vi tar dem när vi kör om i trappan. Hiv så får du guld. Fan, men jag hörde det där. Jag hörde det där. Jag hörde inte alls något. Knuffs inte. Kia hör det inte då. Tack för förvarningen. Va? Vad hör jag inte? Kia, lyssna. Gör du? Ja, jag ville att du skulle slå ner Hivs för betalning, men du bara... Va? Jag tittade på folk som pang-panger. Jag var för upptagen att kolla på folk som pang-panger. Varför vill de inte? Jag förväntar mig ett zoo med sälar. Vänta, vem som skriker? Åh, kolla, nej! Sheriffen har fått stryk där nere. Nej! Vänta, sheriffen där nere. Han har guldklump. Jag skjuter grisen. Jag slänger baguetten. Vad säger du? Jävlar, Lind! Nej, stackars sheriffen. Vad med sheriffen? Sheriffen gick ledsen härifrån. Han gjorde något heroiskt. Det var sista dagen vi såg sheriffen. Hugger sig iväg. Det var väl så. Vad? Varför har de turister överallt? Hur många health potion har vi kvar egentligen? Jag vet inte, men åtminstone tre. Jag tänker liksom, några har ju blivit skadade, så jag tänker, borde vi inte snart dra tillbaka? Jo, jag tänkte det också, men jag kan inte väga tillbaka, alltså. Så att jag är tvungen att hänga med här. Nej, det var det jag var rädd över. Det finns här nere. Titta på de här. Vad är det här för ställe egentligen? Jag kände lukten av guld! Jag kan lukta till mig guld. Okej, okay, jag tror att mina skor. Hallå, sprayen, du tog hans skor, varför? Jag kolla. Känner mig. Och vad hände där borta? Du bara hände där borta. Jag har inget sätt att ta guldet på. Det är vev där. Men verkar ju vara jätte. Tog ni mitt guld? Som jag luktade till mig. Kan du lukta till mig guld? Jag hittade en väldigt trasig guldlykta. Men de sprang ju som bara den här borta. Är det någon som är här nere eller? Är det någon som har exakt? Är det någon som kan vägen hem? Oj, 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 akta, akta, akta! Wow! Den knoppen grisar vi. Två fiender. Okej, okay. Nice. Oh, han droppar mat. Oh, nu är någon som blir som... Spöken! Man kan döda spöken! Haha! Jag sköt hans kula. Är det dags att dra sig tillbaka? Jag kan inte vägen hem. Så. Nej, jag tycker också att vi borde börja dra oss hem. Ja, vi måste hem. Jag är livrädd. Jag måste först komma till ingången till det första stället. Till. Nej, ni kan... Knuts inte här, nu tar du... Ta det mycket land. Vänta, trä formen. Följ min röst, ner hit, här borta, hål. Ner. Jag har hittat hål. Kom, kastar er ut, jag fattar ingenting. Det är lava där nere, vet ni. Borgmästaren, more like trillmästaren, am I right? Borgmästaren. Vad är det? Vad är det? Jag är borgmästaren. Partner.
Ja. Ska vi börja skriva gravstenar till alla andra redan nu? Ja, jag tror jag såg borgmästaren och Mattenbom där nere. De döda kan fortfarande höra. Vad fan är det dött än? Han är inte dött. Vadå, är han död? Är ni döda? Nej, men ja, det finns några som snart kanske är död. Är det någon som är död? Var med här nu, kom här. 1, 2, 3, hoppa. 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 Jag är jätteosynlig. Alltså, jag vet inte vad kritiskt, men den där metoden såg inte så effektiv. Åh, guld. Jag ser tossingarna av någon där nere. Hej, här är jag. Var är vägen ut? Jag vill inte vara här längre. Wow. Han var inte död. Man bara följer med Lin här. Ja, här borta är det ju. Hej, hej. Lind? Du puttar mig. Nej. Stöst går först. Lind går sist. Det är det jag gillar. Jag tar brödbit. Om du inte vill ha mig då så kan jag väl gå hem då. Du får ner mig från alla kanter som finns. Jag har aldrig varit med om något liknande. Mitt hjärta. Men du, Mats, jag har skrivit upp dig på dödslistan över casual. Mm. Ska jag radera det nu när du faktiskt lever? Eller? Ja, du står på min dödslista också. Eller, jag menar... tills jag fick veta att det var hans toalett. Ja, men lite så. Ja. Det är bara ni som har badat i mitt toalett. Nej, vi är speciella. Men vad händer med oss som skjuter med? Kommer de bli arga? Vilka? Ja, nej! Squeeze the rich people! Nej! Är alla här nu? Vänta, de är inte alla här. Vad är de nu? Globen är inte här. Åh nej. Vänta. Lind. Här. De andra kommer. Nej, inte Lind. Jag vågar inte skynda igen. Va? Vem sa det? High five. Vem sa det? Det är Lind, jag tror alla tänkte det. Oj. Okej. Åh, vad det är slut. Vi stänger igen här så de inte kan ha efter oss. De är döda. Ja. Vi kan sätta Lind som patrullerar här så kan skjuta någon. What? Så, nu kan man fan inte hoppa över den, tror jag inte. Nej, det är bra. Nej, det är bra skit. Vi litar på dig. Kan inte du vakta den här portalen? Nej, jag vill inte ha någonting mer med det här att göra. Du hade ju allting med det att göra. Det går till spindlarna. Du var ju den som låste upp hela portalen allting. Men hur fan ska vi ta oss upp där borta då? Men det är ju en trappa då. Någon har anbyggt en väg. Lind! Okej, nu får ni... Min trappa. Nu är jag spänd på att se den här staden som ni snackar så mycket om. Du vet vad det är. Ja, men du, jag är gammal och glömsk. Jag slår inte i huvudet, har ni glömt det? Du är fan gammal och snygg. Trängstrång! Det är jättetrångt här! Och höll på att ramla av kanten igen. Äntligen uppe från platsen där man har varit länge. Ja, oh my god. Ska vi försöka en gång till? Nej, vi får en massa spindelvärd. Nej, stopp! Vänd om! Shit! Jag hjälper. Åh, luft. Jag var snarare död än Åh, solljus. Det är ingen som är kvar. Mm. Nej, jag tror alla är med. Gud, vad hårt jag äntligen var ute. Åh, det var så länge sedan. Marken! Åh, herre min skapare. Är det så här den riktiga världen ser ut? Ja. Ja, det blir fest på salonen alltså. Okej, Salon? Har vi en salon? Vänta här nu då, det var ju någon som undrade här ifall alla hängde med, så vi tar en snabb. Ja. Är alla här? Ja! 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 Ja. Ja. Men om det inte... Någon är inne, bara, du! Bra! Bra, Kalle! Just det! Jag tror alla är med. Är det någon vi kan sakna? Ja, jag glömde bort att sheriffen har en sån vacker sångröst. Det börjar komma tillbaka till mig nu. Jag kan se himlen. Vilken fröjd.